Miljöpartiet Bildspelet är två minuter. Miljöpartiet är det näst minsta partiet i riksdagen. I valet 2022 fick de lite mer än 5 procent av rösterna. Miljöpartiets märke är en blomma, en maskros. Miljöpartiet har två ledare. Per Bolund sedan 2019 och Märta Stenevi sedan 2021. Miljön och klimatet är partiets viktigaste frågor. De vill satsa på tåg och bussar, miljövänlig energi och mat utan gifter. Skolan är en annan viktig fråga. Partiet vill att lärare ska få högre lön och bättre villkor. Det ska bli mindre skillnad mellan olika skolor i Sverige, tycker Miljöpartiet. Miljöpartiet vill att Europeiska unionen, EU, ska göra mer för miljön och mer för att hjälpa flyktingar. Miljöpartiet startade på 1980-talet. De som startade partiet tyckte att politikerna tänkte för lite på miljön. Åtta sidor, 2022. Bilder, nyhetsbyrån TT.